Han har bara 4 minuter på sig innan maten ska vara färdig. Han tävlar med en rätt som han kallar olika tillagningssätt på gårdslamm, serveras med rivet lammfett, jordärtskockor samt soja och lök. Kort rubrik, fast många ingredienser sen om man tittar lite djupare. Ja, vi tittar väl där, så har han ju gjort en lammgryta där som han har använt det till på steken. Han har rivit lammfett på toppen och det ser vi inte på änden, men det ser vi på den bild vi har på just den här. Vi har bakade jordärtskockor, vi såg ju det på hans smårätter där också. Vi har ju en emulsion, det är nog den där som ligger på jordärtskocka och soja. Och sen så har vi lite jordärtschips på toppen. Syltade och råa skockor kommer in där som ligger i fina små flan. Sagogryn och urter och aska på krasse som dyker in i receptet. Mm. Och det som händer nu är att Marcus, han slutför sin lammrätt. Och